bästa. Men vad gör de andra i teamet då? Varför är vi här? Vi tester. Vi testar nu. Men det går riktigt bra tycker jag. Men de byter grejer där nu. Kan jag ta om med Lisa? Tack så mycket. Som är och hämnar Jan igen. Kom. Han som lagar, va? Nej, han som lagar maten hämnar Jan. Görne. Görne. Jag sa till att inte TV:era begrepp. Jag kan inte ligga, ja, men jag fryser ju. Men du är ligger med. Om du är väl så kan jag ta värme ifrån och värma mig då, men det får jag fan inte. Får du inte ligga med honom, menar du? Men ligga och hosta för att få upp temperaturen i kroppen. Ja, då har du en sex då, vet du. Ha? Så blir jag varm. Så du har sex. Men du har sex. Nej, men tar tempen. Nej. Nej, har han på den där också? Nej. Jo. Temperaturen. Ja, men då blir det varmt, vet du. Han är... Du är långårig, du. Ja, och jag är varm. Jag är iskad, ja. Det kan du inte... Jag har jämfört med mig. Ja, platta på. Ser du en blekfis? En blekfis? Är jag det? Har du sett fötter här då? Nej, det vill vi inte se. Vi se. Kjell och Stefan är inte lika långa, men de är lika många. De är lika många. Nej, jag är reslig, ja. 1,82.